Plot. Ett. Två. Kör! Damerväg snabbt inleder rätt Ulriksbergs ens och ut i spåren intas tre Duchess och fyra Algunens B-pop. Ner som ledare intas två Prins Emil, lucka bak till fem Mimmi och sex Nalbosör. Som sex Nalbosör haft en liten galopp. Men i ledningen hittas ett Ulriksbergs Enzo. Som först häst i andra spår kommer tre Duchess. Andra par utvändigt fyra Algunens Bepop. Som tredje invändigt två Prins Emil. Fjärde invändigt fem Mimmi. Så andra par utvändigt sex Nalbosör. Första häst i andra spår hittas tre Duchess som pressar på invändige ett Ulriksbergs Enzo som galopperar. Ledaryggen fortsatte fyra Algunens Bepop. Litet grepp utvändigt för tre Duchess som tar över ledningen. Ja, då en ny ledare, det är tre Duchess som ledaryggen hittas ett Ulriksbergs Enzo som tredje för fyra Algunens Bepop. Som först häst i andra spår längre bak sex Nalbosör. Längre mellan hästar också hittar vi där då två Prins Emil och fem Mimmi. Lucka bak till åtta Kumla Bytabask och sju Hanna Montana. Men i ledningen hittas där då tre Duchess. Lucka bak till andra hästen ett Ulriksbergs Enzo. Som tredje där då landhästar hittas också då sex Nalbosör som fjärde fyra Algunens Bepop. Lucka bak där hittas också fem Mimmi och åtta Kumla Bytabasco. Men i ledningen fortsatte tre Duchess. Lucka bak till andra hästen som är ett Ulriksbergs Enzo. Ut i spåren kommer då sex Nalbosör. Där längre ner hittas fem Mimmi. Cirka halvarvet kvar till mål för ledande tre Duchess och Tindra Olsson. Tre Duchess kommer strax i början av slutsvängen leda ryggen. Det är då fortsatt ett Ulriksbergs Enzo. Längre bak i andra spår försöker sex Nalbosör. Längre ner bland hästar hittas också åtta Kumla Byse Tabasco och sju Hanna Montana. Mitten av slutsvängen leder gör tre Duchess. Lucka bak till andra hästen sex Nalbosör och tredje ett Ulriksbergs Enzo. Ner som fjärde hittas åtta Kumla Bytabasco. Ut i andra spår kommer sju Hanna Montana. In mot upploppsrakan strax för ledande tre Duchess. Ut i spåren längre bak kommer snabbt sju Hanna Montana och ett Ulriksbergs Enzo. Närmast följer ledaren sex Nalbosör. Cirka hundratalet meter kvar för ledande tre Duchess. Närmast följer det gör sex Nalbosör. Tre Duchess har några längder till godo. Det ser ut som att det kommer bli en seger för Tindra Olsson och tre Duchess. Stort grattis igen, Tindra. Tack så mycket. Det går bra nu. Ja, det gör det. Och den här, den vann två lopp i Lycksele. Ja, hon är riktigt fin. Och den här hästen, den har ju en väldigt bra statistik i år. Men den startade ingenting i fjol, vet du varför? Nej, det vet jag inte. Det får ju ta rätt på. Det är ju lite mystiskt att en häst som bara vinner och vinner inte startar något i fjol. Ja. De kanske inte hade tillräckligt bra kusk då? Jag vet inte. Du, många lopp till kör du idag då? Två. Ja, är det någon fler som du kan vinna med? Ja, Stenbydal Stixi och kanske mitt egna russ. Ja, så att du slåss hårt för att vinna championatet nu? Ja. Har du vunnit något kustchampionat förut? Ja, på Lycksele. På Lycksele vann du kustchampionatet. Var det i år också? Ja, det var med, när jag vann bägge segrarna med den här.
Så att då siktar du på att ta en dubbel här, både Lycksele och Hoting. Det vore fint. Ja, det vore det. Det har nog knappast Jan-Olof vunnit, både på Lycksele och Hoting. Ja. Du, har du någon favorit bland kuskarna och tränarna på Hagmyren? Nej, men tränare där är väl min syster då. Hon är ju duktig, väldigt duktig. Men har du någon favorit i hela landet då? Daniel Redén. Daniel Redén, han går rätt bra för han. Ska du dit och sommarjobba vad det lider? Nej. Vad skulle du vilja sommarjobba någonstans då? Jag har varit hos Staljan Olsen har jag varit hos och jobbat. Den där norrmannen? Ja. Han har jobbat åt mig också. Frågan om jag skällde han på någonting. Ja, det ska jag. Lycka till och jag tror vi kommer att ses igen. Ja, tack så mycket. Då ska vi strax få en segerdefilering i loppet 3 Blanders eltjänstlopp. Här segrade nummer 3 Duchess och i sulkyn sitter hon Tindra Olsson.